Här är då slutdelen av startlistan med de vassaste namnen. Tyvärr strykning på nummer 39, Moa Lundgren. Också en strykning på hemmaåkaren Maria Nordström, nummer 41, som har blivit matförgiftad dessvärre. Tråkigt för henne då med ett SM på hemmaplan. Emma Ivarsson, Årsunda, är vi framme vid i startlistan då. Gjorde ett bra lopp i Östersund, det klassiska loppet där, åkte de fint. Tidigare vinter, ett av få lopp som de har haft. Modig är klara favoriter till avancemang. Och som ni var inne till det övriga fältet. Ja, och viktigt är som de här tjejerna. Som Emma Ivarsson, trea i mål jagar, men den når hon inte. Det blir inga tider härifrån. Utan då blir det Tove Eriksson och Emma Jönsson som går vidare på tid. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over. Ja, men now god morgon. God morgon. Välkommen till SM-veckan i Borås. Dock är det så att jag filmar nämligen på SMs sista dag. Idag är det torsdag och det är 15 klassisk massstart som väntar för oss damer. Och jag ber om ursäkt att det var inte riktigt tänkt att den här vloggen skulle vara bara från sista dagen här på SM. Men i tisdags när det var 10 fritt var jag alldeles för nervös för att ta med kameran. Jag tänkte bara nej, jag måste fokusera på loppet och mitt och inte filma åt med några kameror. Sen igår på sprinten, då hade jag ont i magen när jag vaknade. Och jag hade sån dålig känsla i kroppen och jag bara, åh, för fan vilken jobbig dag. Så jag kände bara nej, jag hade ingen lust för fem öre att liksom filma och så här prata med kameran den dagen. Men det blev en bra dag på sprinten ändå. Hittills har jag presterat faktiskt, om man tänker resultatmässigt, men jag tror även också faktiskt prestationsmässigt. Ja, personbästa på senior-SM. Jag har alltid haft tunga och tuffa senior-SM. Kanske mitt första år i Umeå, kanske var 2015, som jag lyckades ändå ha ganska bra form med SM, men det är ju manna minne liksom. Det som har varit tråkigt med den här SM-veckan är att den bara är 3 dagar då. Oftast brukar den vara en hel vecka och så blir det någon vilodag och så är det stafetter och... Men på grund av corona och så, ja, var de ju tvungen att komprimera programmet. Och ja, man är ju bara tacksam egentligen att man får vara på tävling. Vi bor mitt i ett litet... Ja, litet samhälle här. Brämhult tror jag det heter. Det är i alla fall där området där skidstadion ligger. Och vi hyr hus av privatpersoner, så det är toppen. Och det är bara en kort bilfärd från stadion, så det är kanon. Vädret har levererat oväntat kallt här i Borås. Det har snöat, det har varit 11 minusgrader. Det trodde man ju inte. Men igår var det strålande sol och det ser ut att bli idag med. Jag har tagit en liten morgonjogg här, för idag startar vi 12:15. Skönt, för jag har gått upp 6:00 två dagar i rad nu, i och med att det var start 9:00. Jag ska ta mig tillbaka till huset, käka frukost. Det blir perfekt att ta grötfrulle till 9:10 när grabbarna startar sin 3 mil. Så vi får se vad den här dagen tar oss. Hoppningsvis kan pappa ha den här kameran på loppet, för de har ändå kunnat tagits ut lite grann och tittat. Så får vi lite in i den här liksom. All is said and done. Hey. Oh.
celebrations time. Mm. Bra, bra Emma. Celebrations time, come on. Vad säger du farsan? Var det valla seger idag? Ja, det var sjukt gott med hamburgare. Ja. Ja, men det är valla bra idag. Mm. Jag firar topp 15 idag på distanslopp på SM. 14 plats. Sjukt nöjd. Och jag hade tagit med fan krafter kvar på slutet. Helt otroligt. Så himla skönt att känna att man kunde få någon form till det här SM. Riktigt skönt. Och just nu så ligger jag typ 11. Eller ja, 11 i SM-touren. Så det är ju bra. Eller hur? Och Moa Olsson sa idag till vallarna att så här bra skidor har ni inte haft på hela säsongen. Mm. Så Falun-Borlänge-gänget, vallarna, pappa, ni gjorde bra idag. Vi var starka. Och nu firar järnet med Donken. Här på hemvägen. Vi är vid Brändåsen, va? Mm. Ah, nu njuter vi. Nu firar vi. Hashtag.